Hej och välkommen till Penser Bank och vår intervju med Bay Groups VD Jenny Sjödahl. Hej Jenny! Hej! Ni släppte ju rapport igår. Ytterligare ett väldigt, väldigt bra kvartal. Orderingången slog ju nytt rekord, även fast den kanske inte gjort lika mycket som det har varit så att säga, quarter on quarter. Men är vi på en uthållig nivå om vi börjar där, eller kan vi se mer? Berätta lite grann om vad du ser där ute. Ja, det är ju jätteglädjande naturligtvis att vi ser ännu ett väldigt, väldigt starkt kvartal orderingångsmässigt. Det är där allting börjar så att säga, med att kunderna vill ha våra produkter. Och vi har ju sett nu de senaste 12 månaderna egentligen en gradvis ökad efterfrågan, vilket ju är otroligt positivt. Det är alltid svårt att sia om liksom vad som kommer att hända framåt. Men det vi ser här och nu är att vi har en fortsatt stark efterfrågan. Vi har en stark pipeline och hög aktivitet ute hos våra kunder. Så att där vi står här och nu, trots naturligtvis alla orosmål som hopar sig i omvärlden, så ser det liksom ändå positivt ut även framåt. Och bara för att liksom vara på det klara med hur det ser ut, så här, alla läser ju om den osäkerheten som vi har, alla känner till den osäkerheten som vi har vad gäller kriget i Ukraina, vad gäller inflationen och så vidare, hur det kommer påverka konjunkturen. Men vad jag förstår så ser ni fortfarande ingenting alls i böckerna eller i diskussioner med kunden, utan det är fortfarande på ett stadium där det finns en osäkerhet som inte har materialiserats. Det är korrekt, va? Ja, men det stämmer. Här och nu så ser vi ingen avmattning i efterfrågan. Ja, och ni säger att den efterfrågan är stark som du precis sa, och den är bred. Men ni lyfter ändå fram energi. Berätta lite mer om det. Ja, det som är positivt i kvartalet framförallt då, det är att affärsenheten Beijer Electronics har vunnit flera större ordrar till energisegmentet. Och det handlar både om kunder som tillverkar laddinfrastruktur för elbilar. Så det är en viktig del av det hela. Och sen även energilagringsapplikationer. Så att bägge de är liksom viktiga tillväxtapplikationer för Beijer Electronics. Så därför är vi glada att vi ser betydande ordrar under det här kvartalet till de kunderna. Och ni tar marknadsandelar också inom Electronics. Vad är det som driver det? Ja, vi bedömer att vi stärker vår marknadsposition. Och det är drivet av flera saker naturligtvis. Men en är faktiskt att Beijer Electronics, tack vare sin relativt goda leveransförmåga i den här utmanande läget, faktiskt tar marknadsandelar från konkurrenter som har det tuffare. Kunder kommer till oss när de inte kan få leveranser på kanske 12 månader från konkurrenterna och frågar om vi kan leverera. Och när vi då kan det, så är kunderna beredda att göra den liksom insatsen som ändå krävs för att byta leverantör. Man behöver ju konfigurera om och liksom det krävs en viss engineering så att säga för att byta leverantör. Men det är de villiga att göra i det här läget när de inte kan få leveranser från sina normala kanaler. Och i och med att ni då kommer in, men det finns ju ändå en viss switchingkostnad här att byta kunder. Det har gjort att försäljningen på det här sättet var ganska sticky. Men betyder det också att om ni nu kommer in, hur tror ni, ser du en hög sannolikhet för att ni kommer kunna behålla en stor del av den försäljningen som ni har vunnit nu? Ja, det hoppas vi ju verkligen. Det gäller ju att vi tar hand om de här kunderna nu och visar att vi är en bra samarbetspartner, vilket jag tror att vi kommer kunna göra. Och när kunderna väl har lagt den här tiden på att byta leverantör, så kan man ju åtminstone hoppas på att vissa kunder kommer säkert vilja ha två leverantörer, liksom man har lärt sig av den här situationen som har varit nu. Så att jag tror att det inte bara är en tillfällig effekt. Okej, det är ju glädjande. Om man byter spår då lite och vi pratar om vi byter spår till försäljningen från orderingången och så kommer vi in på Westermo då i samband med det. Ni saknar ju en del kritiska komponenter i Westermo, men ni är ändå mer optimistiska för H2. Vad är status här?
Ja, status är ju att det har ju varit stök i leveranskedjorna i över ett år nu och teamen i bägge affärsenheterna har ju jobbat stenhårt med att mitigera det här. Westermo har ett lite tuffare läge än vad Beijer Electronics har på grund av en lite spretigare eller större produktportfölj och även komponenter som är mer specifika för Westermo och med liksom tuffare specifikationer. Så att det som hände här i kvartal två, det var liksom att det blev en perfekt storm i negativ bemärkelse där liksom ett fåtal men ändå väldigt kritiska komponenter. Det blev ett glapp helt enkelt i leveranserna, speciellt i början av kvartalet, vilket gjorde att vi inte kunde leverera ut en del viktiga produktserier. Och det får genast en effekt på våra utleveranser naturligtvis, som är svår att ta i kapp liksom på kort sikt. Så att, och vi hoppas och tror nu att andra halvåret kommer att bli bättre, men man ska vara tydlig med också liksom att problemen är inte över. Det kan uppstå liksom oväntade problem från ena dagen till den andra, där leverantörer fortsätter att plötsligt bara skjuta fram bekräftade ordrar liksom en månad, 2 månader, 3 månader. Så att vi tror på något bättre läge här under andra halvåret, men det är fortfarande en tuff situation som vi jobbar liksom varje dag, varje vecka med att hantera. För den här produktionsstoppen som ni hade i Västmod i kvartalet, det har vi inte sett tidigare, utan det är någonting nytt. Så det är som att situationen har förvärrats något, även om det är tillfälligt. Så att du pratar om perfekt storm. Det är ju så att vi har ju haft kortare produktionsstopp från och till under ett helt års tid liksom, på grund av de här komponentstöken. Men här blev det liksom under längre tid än vad vi har sett tidigare. Vi har ju inte fått ut de volymer under de senaste 3-4 kvartalen som vi borde ha fått ut. Och det beror ju på att vi har haft brister på komponenter egentligen under hela tiden. Men det liksom blev ännu värre så att säga i kvartal två. Men ändå så är det ju, om man pratar försäljning kontra orderingång, så är det ändå, om man stannar kvar i Westermo innan man sedan tittar på helheten, så fortsätter ändå att orderingången fortsätter stiga. Så efterfrågan tycks ju ändå finnas där. Vi har inte nått den punkt ännu där så att säga utleveransproblemen påverkar efterfrågan eller orderingången. Nej, absolut inte. Vi hade ju det tredje kvartalet i rad nu på Westermo med över 300 miljoner i orderingång, vilket ju är urstarkt liksom. Så att det finns ju inga tvivel kring att liksom Westermos affärsmodell kvarstår ju, och vår goda intjäningsförmåga som vi har visat liksom under de senaste åren kvarstår också så att säga. Men det här är tillfälliga störningar liksom som vi drabbas av. Det är vår syn. Och det är samma sak för alla parter i marknaden utgår från, så att det är liksom ingenting som gör att Westermo sticker ut på något sätt, utan det är samma för alla. Ja, men det är faktiskt samma för alla. Vi hör de signalerna från våra säljkanaler som hör det från sina kunder att även våra konkurrenter har den här typen av problem. Ja, och tittar man överlag då, lite försäljning överlag, så den laggar ju fortfarande, så vi har ju fortfarande en väldigt positiv book-to-bill. Samtidigt så accelererar ju försäljningen. Vi kommer tillbaka till det strax när vi pratar om marginalen. Men finns det någon tanke om hur lång tid det kan ta innan liksom ni kommer i kapp? Eller har det mycket att göra med hur så utvecklingen på komponenterna, så att säga, hur den utvecklas? Ja, jag skulle säga att allt beror på komponenttillgången. På Beijer Electronics kan man ändå säga nu att man är liksom hyfsat i fas med orderingången. Ett litet släp naturligtvis fortfarande, men hyfsat i balans. Medan Westermo har en ikappkörningsperiod liksom framför sig. Hur lång den blir, det är jättesvårt att säga just nu, just beroende på liksom de här osäkerheterna som kvarstår. Men vi jobbar stenhårt på liksom att komma i kapp helt enkelt. Men det är ju ändå ett par hundra miljoner i skillnad fortfarande också på Beijer Electronics, så det finns ju fortfarande ett gap att ta igen där också. Men om du säger så här, nu går vi lite hand i hand, så att vi ser liksom inte spreada isär på samma sätt som vi ser i Westermo. Men det är ju som sagt, det är ändå ett par hundra miljoner i lag på årstakt, så det är ändå ganska substantiellt.
Absolut, även Beijer Electronics har ju en väldigt stark order backlog som de inte traditionellt sett brukar ha. Så att, det bådar ju gott för framtiden också. Och om man fortsätter då och så att säga, prata lite resultat och marginal. Det fortsätter förbättras. Och framförallt så var det ju Electronics resultat och marginal var ju imponerande måste jag säga. Vad är det som driver det här? Är det här den hävstången som vi har väntat på? Och i sådana fall, borde vi då se samma effekt ut i Västerbotten när de volymerna kommer? Ja, absolut. Det här är ju liksom den hävstångseffekt av volymen som vi har pratat om nu ganska länge som faktiskt materialiserar sig i Beijer Electronics där man liksom har en kostnadsbas som i princip är fast och liksom när volymerna ökar på det här sättet så blir det snabbt ett väldigt, väldigt bra resultat. Och vi har ju en liknande situation i Westermo också med liksom en fast kostnadsmassa som där också finns en bra hävstångseffekt. Så att absolut, den finns där i bägge enheterna och det är bara det att i Westermo just nu så får vi inte ut tillräckliga volymer liksom för att det ska bli så bra som det kan vara så att säga. Och prisförändringarna här, hur stor roll spelar de? Och är de fullt reflekterade nu? Och ni höjer priserna från 1 juli i Västernivå igen. Så att det är två frågor här. Är priserna fullt inne nu? Och de nya prisförändringarna, hur lång tid tar det generellt sett för dem att slå igenom? Ja, det är lite svårt naturligtvis att säga exakt. Vi är glada att vi ändå liksom började med våra prisökningar så pass tidigt under 2021 som vi faktiskt gjorde. Det är ju så med prisökningar att de slår igenom gradvis. Dels för att de inte alltid slår på ordrar som redan ligger i backloggen. Men också för att det tar tid liksom att förhandla om kundavtal och så vidare. Min bedömning är att en stor del av prisökningarna ändå har slagit igenom, men det finns kunder kvar där vi inte har kommit igenom fullt ut. Vi ser över rabattsatser och naturligtvis på nya ordrar så är det liksom nya priser på en annan nivå som gäller. Så att det finns liksom mer att få ut av de prisökningar som vi redan har gjort. I Westermo så höjer vi priserna igen nu från 1 juli som sagt, därför att vi ser att inflationstrycket består och vi vill vara säkra, liksom försöka ta höjd för det så att vi inte liksom hamnar efter och blir liksom tryckta mellan våra leverantörer och våra kunder. Så att så länge som det här inflationstrycket består och vi ser fortsatt ökade kostnader så är det ju superviktigt för oss att fortsätta jobba med hela pricing-frågan för att försvara våra bruttomarginaler. Och det är framförallt så är det inom Westermo som höjer priserna, Electronics, så här listpriser, det finns ingen pris för det där som planerar i alla fall. Jo, det finns ytterligare prishöjningar planerade lite senare i år där också. Okej. Och sen så tänkte jag slutligen, det var ju så här, om man pratar lite framtid och det är så här, ordvalet som du har. Så det är alltså fantastiskt resultat. Du ändrar ju så här, hur du uttrycker framtiden. Du stoppar in ordet signifikant i det hela. Vad var det viktigaste som fick dig att ändra det ordvalet? Ja, alltså det är ju att vi ser nu liksom resultatet i Q2 på 7,7%. Det är ju liksom, det är ju inte ett fantastiskt resultat i det stora hela. Det är inte i nivå med vart vi vill ligga så att säga. Men om man jämför med var vi kommer ifrån så är vi ju på väg liksom i en positiv riktning. Och om man ska vara ärlig så är ju jämförelsetalen från 2021 rätt så låga. Så att det är egentligen det som ligger bakom. Att vi ser liksom en positiv trend här, en positiv utveckling framåt och att vi har låga jämförelsetal från 2021 som ligger bakom den formuleringen. Så om man sammanfattar det så kan vi säga att det är fortsatt god efterfrågan. Ni ser inget tecken på att den håller på att vika fast osäkerheten finns där. Beijer ser ju fantastiskt. Westermo laggar lite, men ändå så känner ni er rätt konfident över att ni kommer att kunna lösa åtminstone en del av de hinder som jag står på vägen under andra halvåret. Ja, det är en bra sammanfattning.
Ja, men då får jag tacka så hemskt mycket för att du tog dig tid att prata med oss. Ja, tack själv.